Och sen är det juniorerna som får avgöra och gör ett nytt försök då. Och så lämnar vi plattan. Och det är Stegjempen i Lillfolkan upp i ledningen. Efter det 775 i täten, det är ju Victor Johansson det. Och sen på andra plats är det Marcus Hagehemi från Stockholms Bitklubb. Och sen har vi en ratten Volvo på en tredje då. Kan vi se om de kommer upp, vad som händer där borta? Nej, det kommer någon annan att passera. Det är stenhård fight om tredje, fjärde, femte platsen. Men det är fortfarande i ledningen Victor Johansson före Hagehemi. På tredje har vi också 125 Johan Larsson på ratten. På fjärde 765. Victor Johansson, MK Falcon, Hagehem, Marcus från Stockholm Pitchup, jagar där på andra platsen. Men det är fortfarande Victor Johansson i MK Falcon i ledningen. Marcus Hagehem trycker på sig, står härligt till med Volvo där nere och jagar. Inte mycket som skiljer, där tappar han lite kontakt och sen är det långt ner till de övriga. Så det är fighten här framme, det är de två det handlar om, ser ut som fortfarande Victor Johansson, Hagehem. Får jobba nu, han åker sjukt fort där framme med folkvagnen. Vilken påslag han har med Lindholkan. Och vi har på tredje på Karin Johan Larsson på ratten. På fjärde har vi Marcus Lundberg. Femte då 765, Andreas Persson, Tiff, Gustav Olsson. Men det är alltid Victor Johansson, Marcus Hagehem. Och på tredje Johan Larsson. Upp i tallkurvan och han har en härlig lucka. Håller han fin bara, då tror jag inte att någon har en chans mot Victor Johansson, för han åker oerhört fort där framme. Bra påslag. Och Hagehem jobbar och jobbar på andra platsen, men det är en bra bit fram. Och vi har två på tredje platsen då, Johan Larsson, men det är inte Johan Larsson alltså. Det är fina lucka där framme då. Trycker på här så står härliga till. Vi har två på andra platsen, Marcus Hagehem. Men det är Victor Johansson. Och på tredje, Johan Larsson ifrån ratten. På fjärde, Marcus Karlsson ifrån Östmark. På femte har vi då Andreas Persson, Sip Gustav Olsson. Ja, och fortfarande i täten med sin bagge. Victor Johansson ifrån MK Falcon. Bra tryck i Lillfolkan här. Kommer hit, publiken applåderar här. Ja, det gör det rätt i. Han trycker på då. Han är en full poäng här, så han är väldigt värdig inom matchen på det här. Victor Johansson, MK Falcon, fattar på. Marcus Hagehem har på och hänga på. Och sen är det stenhård fight om tredje, fjärde, fjärde platsen också. Det är Johan Larsson som tar den tre, Marcus Karlsson försöker. Och det är stenhård fight. Och vi har 3,765 uppe på tredje. Andreas Persson, MK Ratten, nu 3-1 eller. Svart flagg på 765. Det är en svart flagg i finalen då. Och vi har fortfarande då inledningen med sin infolka Victor Johansson. Hagehem håller alltjämt andra platsen. Och på tredje då har vi Volven ifrån Östmark, Marcus Karlsson. Eftersom svarta Volvos gåset på tredje kommer på svart. Victor Johansson håller fortfarande i baggen. Och vi har alltjämt Hagehem, Marcus på en andra. På tredje har vi både då Marcus Karlsson Östmark. På fjärde har vi Johan Larsson, på femte Gustav Olsson. Han upptäcker inte sin svartflagga utan fortsätter. Och vi har, han kommer här med folkvagnen, bra tryck då, i ledningen. Vi tar emot Victor Johansson, FK Falcon! Applåder och viftningar, vi hörrar på er jublar! För Victor Johansson kommer att vinna semesterreken 2011, juniorerna. Han är grym, han är överlägsen kan man väl säga det här. Victor Johansson, ett jättegrattis till dig! Och han har fått Marcus Hagehem.